Ja, dagens andra träningspass nu. Och nu är vi tillbaka i Lillångsjö igen och lämnat bergen. Ska vi se, precis. Nu var det nog rätt. Ja, det var rätt. Nu ska jag bara släcka lampan. Ja, då kör vi. Jag skulle ju köra ett spår också. Bra! Och jag kan ju säga att nu börjar det märkas att träningen tar på hundarna. Jag fick höra idag att jag kör hundarna för mycket. Det var en hundförare faktiskt som sa det. Och det finns gånger när jag har kört hundarna för mycket. Men jag vet att det här är inte en av de gångerna. Jag har lagt så mycket mer tid på rehabilitering och återhämtning att jag känner hundarna väldigt väl nu. Och jag kan berätta exakt hur var och en av hundarna ligger till i form precis just nu. Och det är ingen av dem som är för mycket tränad eller övertränad just nu. Avia ligger på gränsen. Henne är jag väldigt observant på. Att hon äter, att hon återhämtar sig och att hon är pigg på alla sätt mellan passen. Annars så skulle jag inte tveka en sekund att ställa av henne. Kit hade jag väntat mig att han skulle ha svårt att återhämta sig. Eller att han skulle ligga efter lite grann eftersom att han har mindre träning. Men han har fler år i benen och han har inga problem, inga som helst problem att tåla den här träningen. Han återhämtar sig väldigt fint just nu. Jag har gått igenom hela honom och det finns ingenting som är dåligt med honom just nu. Han överraskar faktiskt. Och de andra är fina. Ganto har lite svårt att hålla hullet så honom har extra koll på. Han får ett extra mål mat om dagen. I övrigt så går det ju bra som helst att träna så här mycket. Så, och mycket det betyder, nu körde vi de tre första dagarna så körde jag 5 pass totalt. 4 lite kortare olika tempopass och 1 lite längre pass. Och det var totalt 14 mil ungefär räknade till. Sen vilade de igår. Och nu har vi kört ett pass på förmiddagen som var 35 kilometer. Och då var det ju över 2 olika berg. Så att det var ett rejält backpass. Och nu på kvällen har vi åkt. Ja, de fick 4 timmars vila. Jag vill gärna träna på det eftersom att vildmarksracet är 4 timmars vila. Och nu är vi i Lillholmsjö där det är ganska flakt. Det är hårda och fina spår så hundarna kan gå på ett ganska lätt pass. Men nu ska se vad distansen blir. Jag är lite obs på hur de verkar. Men om de fortsätter så här som det verkar nu så är det inga som helst problem att köra en 3-4 mil ikväll också. Och vi ser lite grann hur vi ligger till. Så nej, jag tränar inte hundarna för mycket. Jag tränar mycket, helt klart. Helt klart i förhållande till vad de är van. Men de tillgodogör sig träningen också oerhört bra. Och jag tror det beror på att jag har lärt mig rätt rutiner med matningen. Och att jag är väldigt obs på genom massage och olika typer av återhämtning, aptit och sådana här saker. Så är jag väldigt obs på vart deras begränsningar ligger. Så ja, jag är väldigt nöjd med det faktiskt. Det är kul att se. Nu kör vi på här. Jag är jättetrött själv. Jag behöver verkligen sova. Imorgon blir det 3 pass. Jag ska köra ett pass med ett annat spann också. Så, och sen börjar det planeras för hemfärd. Så jag ska se till att få ordentligt med sömn i natt. Så vi är ju faktiskt 9 stycken i det här spannet. Varav jag är enda. Och hej och hå. Ja, men de är pigga hundarna. Hade det varit tävling imorgon så hade vi säkert presterat lika bra som vi gjorde på SM i förra vintern. Så det känns som att håller vi i det här nu och jag klarar att hålla borta formtoppen utan hålla nere, köra på dem rätt hårt nu en månad till. Så tror jag vi kommer faktiskt börja närma oss mina målsättningar för hur snabbt vi ska kunna ligga på medeldistans. Ha det fint, trevlig kväll, hej då!